Mycket varmt välkomna till Solid Park Arena. Västerås med avsparken till höger bild mot gästande Trelleborg. Och Hellgren rör sig i mitten. Det blir Hellgren som kommer med djupledsbollen också. Det är en fin boll. Och inspelet. Inspelet för 1-0 Västerås. Och det är en jättefin boll av Hellgren på väg fram här för Troné. Men bollen är alltså utanför kortlinjen där. Modja. Jovanovic hinner fram bollen till Antvi. Som utmanar. Det är ett bra släpp till Jovanovic som kan skjuta. Och vilken räddning sen av Fagerström. Han är het just nu, Zoran Jovanovic. Spelare som fick en smäll upp mot ansiktet. Fortsätt spela, vilket Brian Spann gör här. Utmanare går inåt, kan skjuta också. Det är ett fint skott i ribban. Men det kanske blir Jovanovic. Ja, visst blir det det. Och den går mot den bortre. Och här har vi ju jätteräddning för Fagerström. För Västerås finns ju i offensiv väg Karlberg och här Johansson som kan placera in 1-0 men lyfter den utanför. Ja, men vilken chans när vi sitter och 70:e matchminuten. Och här kommer bollen mot Håkansson i sin första bolltouch. Och här kommer hörnan. Den efterföljande som går fram för ett 1-0-mål, men så blir det inte för Hugo Andersson, för det är en ny monsterräddning av Fagerström som klappas om av lagkamraterna. Och inte... Florén med fin boll ut på Troné här. Får se vad han kan göra. Lyfter in bollen och Jönsson skarvar vidare rakt upp i luften för den här som inte går in i mål. Det är Andersson som rensar undan. Sen kommer Jönsson dit också. Vilka möjligheter fortsatt. Bäste Västerås-spelare på nytt. Johansson istället släpper ut för Hellgren och går i mitten. Här kommer Johansson. Hur snabb är Johansson? Och här, boll för ett 1-0-mål. Men återigen så är det ju ett sådär väldigt öppet läge som inte. Är det Florén och Västerås som kommer här ute på högerkanten igen? Men det kör Johansson. Känns som att Västerås har anfallit så här gång på gång utan att ha gett utdelning. Ska det hända någonting nu? För Troné som skjuter! Och vilken räddning av Andreas Larsen. Vilken räddning av Andreas Larsen. Vi kollar snabbt på reprisen när Troné kommer till det här avslutet. Fredrik Hansson tar sin pipa i munnen där och avsluta på så sätt det här mötet mellan Västerås och Trelleborg som slutar 0-0.